välkommen till dagens Tabata-pass. Vi kör hela kroppen, det är snabbt och det är effektivt. Glöm inte att också prenumerera på min kanal när du ändå är här. Det här är ett fantastiskt community för träning och hälsa och finns här för att peppa dig i din resa till att må bättre eller bli starkare eller vad du än nu har för mål. Så klicka på prenumerera-knappen och häng med här på YouTube. Och i dagens pass så har vi 4 stycken övningar. Övning 1 fungerar som lite uppvärmningsövning och varje övning kör vi 40 sekunder och 20 sekunders vila mellan gånger 4. Mellan varje övning har vi 30 sekunders vila, så där får du 10 sekunder på köpet. Så nu kör vi igång tycker jag. Vi kör. Knäböj. 2 stycken boxningar. Knäböj. Ops. Så knän och fötter pekar rakt fram. Står du lite mer brett isär så kanske de pekar lite mer utåt sidorna. Då ska de peka snett åt samma håll. Så försök att få lite flow här, så direkt när du har gjort boxningarna så kommer du ner igen. Så väldigt snabba här, bam bam. Sträck inte armen hela vägen utan du går tillbaka innan den är helt sträckt. Kom också ihåg att första övningarna här, eller första intervallerna, bra jobbat, är alltså uppvärmningsövning. Så vi maxar inte utan vi tar det lite lugnt. Så om man vill få upp pulsen lite mer så kan man jogga lite försiktigt i pausen. Det är ju så anpassningsbart så man gör ju precis som man vill. Vi gör oss redo för nästa. Kom ner. Så 3 stycken intervaller kvar. Snyggt. Hälften kvar. Grymt. Tio sista sekunderna. Sen har vi gjort hälften av intervallerna på övning 1 av 4. Bra. Kom ihåg nu, vill du få upp pulsen lite så jobbar du lite extra här i pausen. Inte för mycket hopp bara eftersom vi inte är riktigt varma än. Men lite så här små jogg på stället kan man göra om du känner för det. Annars pausar vi bara. Man kan jobba lite med armarna, lite stora rörelser. Utnyttja tillfället. Men nu är det dags igen. Det är det med Tabata. Det är ganska korta pauser. Härligt. Har vi lite till. Snyggt. Grymt. Jogga om du vill. Var still om du vill. Så har vi en sista på övning 1. Sen är vi redo att börja ta i lite mer. Är du med? Kör vi! Grymt! Går det bra? Klart det gör. Snart har vi alltså 30 sekunders paus och då ska jag introducera övning 2. Grymt! Bra, då ska vi se så det kommer 30 där, jajamän. Så nästa övning ska vi köra utfall varannan sida. Vi ska komma fram, klappa här. Klappa. Andra sidan. Ner. Klapp. Så varannan sida. Vill du inte gå ner så långt
så klappar du bara på knäna istället. Okej. Okay. Har vi några sekunder kvar? Är ni med? Då kör vi. Klapp. Upp. Klapp. Nu kan vi öka tempot lite grann. Precis som jag brukar säga, se om du kan hitta ett flow i övningen. Så det inte blir hackigt. Utan att du hittar ett tempo som du tycker funkar för dig. Att du orkar tempot såklart. Men också att du har med balansen. Börjar balansen bli svår, så dra gärna ner på tempot. Se till att spänna till i magen också. Så du har stabiliteten med dig härifrån och ut i kroppen. Core, kärnan. Det är det. Kärnan på kroppen, mitten. Den styr väldigt, väldigt, väldigt mycket. Det var första. Och nu ska vi köra igen. Kör vi. Superbra jobbat. Mycket lår här. Framsida lår. Vi får även upp pulsen lite grann i och med att vi jobbar med händerna och armarna. Upp och ner, ovanför huvudet. Ni vet, korta pass. Då utnyttjar vi tillfället. Är man riktigt sugen så kan man köra burpees i pausen. Om man är riktig burpee-fantast så förbjuder jag inga burpees om man får feeling. Är ni med? Kör vi igen. Hälften kvar. Superbra. Håll ut. Glöm inte andas. In med nytt syre till musklerna. Ut med det använda. Så koldioxiden ska ut. Syret ska in. Andas vi inte så funkar inte den processen överhuvudtaget. Och den vill vi liksom ha med oss. Så att musklerna får nytt, fräsch energi. Är det tumme upp? Ge en tumme upp till mig. Jag kommer inte att se den, men jag kommer att känna den. Promise. Ska vi köra igen? Är du redo? Varsågod. Nu kanske det börjar kännas lite grann. Och då blir det ännu viktigare att andas. Dra ner på tempot om du börjar känna att nej, det här kommer jag inte att fixa i 20 sekunder till. Dra då ner. Gör det du kan, men försök att hela tiden vara i rörelse. Det kan gå hur långsamt som helst, men det här är bättre än att bara ställa sig helt still. För då pushar vi ändå kroppen lite grann. Och det är det som till slut ger resultat. 30 sekunder paus. Nästa övning är axelpressar. Så vi ska ta Barbie-dockan här. Fälla lite i höften. Sätta händerna här. Och sen ska vi jobba ganska snabbt. Känn att du får kontakt med ryggen. Att du pressar ihop skulderbladen. Och får du inte det, då får du dra ner på tempot. Så. Fäll. Spänn magen. Rak överkropp. Och så jobbar vi här. Axlar och rygg. Så snett uppåt. Kan ha lite böjda ben också. Du behöver inte stå här. Det är jättebra att ha lite böjda ben. Du tycker det är skönare. Så känn nu press. Tryck, tryck, tryck. Och hittar du inte den och känner ingenting i ryggmusklerna så går det för snabbt.
Och den här kommer att skapa lite god mjölksyra. Kanske redan i första intervallen. Bra. Här kan det vara ganska skönt att skaka loss lite grann i pausen. Kör lite stora rörelser. Shake it off, så att säga, som man brukar kunna göra. Kom också upp så här, så vi får en liten vila för ländryggen. Vi fäller, gör oss redo, och så kör vi. Grym är du! Absolut, i 110%. I takt till musiken, eller i egen takt. Du kan sjunga något själv i huvudet. Är det kanske någon som lite känner här också? Ja, det kan vara för att du spänner biceps lite i övningen också. Mer på köpet. Snyggt! Det blir lite så när vi kommer tillbaka här och vi pressar till, trycker, så kan det vara så att man spänner till armen lite grann. Då får vi ju en liten aktivering här också. Det var det. Gott, gott. Vi har två kvar. Så ännu inte vi är färdiga med den här med den här övningen. Vi fäller framåt och kör. Spänn magen också nu. För ländryggen får jobba genom att vi står framåtlutade. Och har man lite sådär känslig ländrygg, som jag, så kan det lätt börja göra ont. Om man bara står och hänger här och har noll anspänning här, så får ländryggen ta ganska mycket. Men om man spänner magen här, så stöttar vi upp för ländryggen. Och den behöver alltså inte känna samma belastning. Så det är ett hett tips. Att aldrig glömma bort magen. Men nu när det är paus kommer vi upp och slappnar av. Så gå inte hela tiden och spänn magen, utan den behöver också få vila. Utan den kopplar vi på när vi lutar oss framåt. Sista gången nu här. Kom fram, spänner, upp och kör. Härligt. Kom igen nu, pressar vi sista 20 sekunderna. Kom igen, 10 sekunder. Härligt. Grymt. Bra, nu var det 30 sekunders paus och så har vi sista övningen som är mage och lite puls. Och i den här så ska vi komma upp här. Så vi ska göra 4 stycken på varje sida, rotera, möt. Andra sidan, 1, 2, och gissa vad? Det är magen som drar ihop sig. Så tänk att ni ska liksom rynka ihop magen, cruncha. Får även jättefin rörlighetsövning för ländryggen. Okej, okay. Så kör vi 1. Rotera ordentligt. 2, 3, 4. Så maximal rotation. Fyra. 3, 2. Kanske knaka lite grann. Det gör ingenting. 3, 4. Och här kan man köra i lite valfritt tempo. Ju mer puls man vill ha, desto mer ökar man tempot. Glöm inte bara att vi jobbar med magen. Bra. Snyggt. Vill man nu ta tillfället i akt, så kör man burpees här eller yoga på stället eller vad man nu vill göra. Om man vill ha lite mer puls och lite mer svett. Nu är vi snart redo för dagen. Är ni med? Ditt tempo. Rotera. Tänk
att ögonen ska gå från ena till andra sidan. Så här, här, här. För får vi med oss huvudet i rörelsen så är det väldigt stor chans att rotationen blir maximal. För om man tittar fram, ser ni skillnaden? Det blir inte alls samma rotation som om hela kroppen följer med. Okej? Okay? Bra. Två kvar. Man kan dansa också om man känner för det. Det är aldrig fel att dansa. Sista sekunderna. Är oss redo? Kör vi. Dra ihop magen. Det är så lätt att höftböjarna tar över här. Så därför är det viktigt att verkligen spänna din core. Att det är den som drar. Den kommer också komma och dra lite grann. Men att vi verkligen känner att vi drar ihop oss här. Lite klurig kanske, om man inte har gjort den förut, att få till rätt anspänning. Men det är bara att fortsätta kämpa. Och ta den mer här på dig. Så kan det vara för att magen är lite svagare. Och höftböjarna tar över. Det är bara att fortsätta öva. Nu har vi sista. Är ni med? Kör vi! Jätteskön för ländryggen också, rörlighetsmässigt. Sista 10 sekunderna. Kom igen! Ah, härligt jobbat! Riktigt, riktigt bra. Hoppas att det känns bra, att du mår bra och att du gillar det här passet. Du kan ju spara din egen spellista. Då kan man spara sina egna favoritpass. Då behöver du vara inloggad och då kan du även passa på att prenumerera på min kanal. 70% av alla som är här och tränar mina pass prenumererar inte. Så vill du göra mig den tjänsten idag så blir jag jätteglad. Ta nu hand om dig. Grymt jobbat idag. Hej då!